Så, mätning av kirurgisk stress och optimering av kirurgiska tekniker för smärtlindring. Jag undervisar i ämnet kirurgi på smådjursavdelningen, hund och katt. Och dels håller jag på med kirurgiska tekniker, utveckla sådana, och så mäter vi kirurgisk stress. Så vad är det då? Varför gör vi det? Jo, så här är det. När vi opererar på en patient, fastän den är sövd, så blir det ju att man stimulerar känselnerver när vi skär i vävnad och lyfter och drar i vävnad. Det kommer ju liksom inte ifrån. Det blir en vävnadsskada. Det här kallas för ett noxious stimuli. Och det här, det triggar en stressrespons. Ett hormonellt svar. Även om man är sövd alltså. Och efteråt syns det här vävnadsstimulit och de här stimuleringen och de här känselnerverna. Det syns i form av smärta. Eller känns, ska man säga. Det här hormonella svaret, det går ju att mäta i blodproven. Den här smärtan vill vi naturligtvis, självklart, den vill vi minimera. Och så är det också så här att med en sån här stressrespons, det fördröjer faktiskt sårläkning. Det gör att man blir katabol och bryter ner vävnad. Det går tvärt emot mot all vad vävnadsuppbyggnad är som vi vill ha i ett läkningsskede. Så när vi mäter de här hormonella svaren som vi då kallar för kirurgisk stress, när vi triggar det i samband med kirurgi, då använder vi de här hormonresponserna. Då använder vi det för att utvärdera kirurgiska tekniken eller för att jämföra olika narkosmetoder. Hur då? Jo, så här går det till. Tänker att vi har ett par olika sätt och så är man hund. Och vi vet faktiskt inte vilken metod som är bäst, snällast för den här typen av ingrepp. Så då gör man så att en grupp av hundar, den söver man med ena metoden. Och en annan grupp av hundar, den söver man med en annan metod. Och alla utsätts för samma operation. Exempelvis att man kastrerar de här tikarna, om vi tar det som exempel. Och så mäter man den här hormonella responsen. Och de som får minst stressrespons, den gruppen har då fått den bästa narkosmetoden för den typen av operation. Och på precis samma sätt är det när vi jämför olika operationsmetoder. Det finns många vägar till Rom, det finns många olika sätt, till exempel att kastrera en tik. Så då kör vi de här två metoderna. Ena gruppen kastreras med ena metoden och den andra gruppen kastreras med den andra metoden. Och så har vi samma narkos och så tittar vi på det hormonella svaret. Och den metod som är snällast mot hundarna, den kommer att trigga den minsta stressresponsen. På så vis utvärderar vi då olika narkosprotokoll eller olika kirurgiska tekniker. Hur länge har vi känt till det här då? Det är inte ens 100 år. Det här började på 20-talet när en man som heter David Cuthbertson, han studerade frakturpatienter med människor. Han såg att de tappade massor av urea, de brände muskler. Och han kallade det här för en stressreaktion. Och först långt senare kom termen kirurgisk stress. Då på den tiden hade man ingen aning om hormonresponsen, de hormonella bakgrunderna till det här svaret, vad det som händer. Det tog flera decennier innan man förstod det. Men det kommer därifrån i alla fall. Han blev vadad 65 för sina insatser. Ett till exempel här nu från människor. Vad som händer under kirurgin, har det konsekvenser efteråt? Självklart har det. Men det är inte helt självklart jämför alla. För en del kan ju tycka då att ja, men patienten är ju sövd och då gör det inget. Jo, det gör det. Det här var ett exempel då när man jämförde två olika tekniker att jobba sig ner till ryggmärgen på människor. Ryggmärgsoperationer. Och då såg man att när man då jämför de här två teknikerna, att den ena metoden, den gav en mycket kraftigare stressrespons under operationen. Det var ett stresshormon som steg mycket mer när de använde den ena tekniken. Och vad hände sen då? Jo, de som utsattes för den tekniken, de använde mycket mer smärtstillande preparat. Det är människor, de kan dosera morfinpumpen själv. Och de som hade utsatts för teknik 1, som gav mer stressrespons under operationen, ja, det syns efteråt. De använde mer morfin. Och så är det ju då. Alltså att det som händer under operationen, drar vi och sliter ner i vävnad. Det har konsekvenser. Det blir en vävnadsskada.
Det blir en stressrespons som vi kan mäta. Och det här kommer att synas i form av smärta efteråt. Nu tar vi hundarna. Hur använder vi det här? Jo, vi vet att när vi kastrerar tika med minimal invasiv kirurgi, det som kallas för titthålskirurgi, då vet vi att de återhämtar sig snabbare i betydelsen att de kommer tillbaka till en normal aktivitetsgrad på kortare tid om man använder titthålskirurgi som ser ut så där, istället för den traditionella öppna buken när vi öppnar så här, lyfter och drar med händerna. Varför är det så då? Då har vi faktiskt inte vetat. Vi vet att det är så, men vi vet inte varför. Vad är mekanismen? Och jag brukar fråga studenter då, vad tror ni? Är det den stora öppningen här jämfört med titthålskirurgins små öppningar? Vi kallar det här för portar. Man sätter in små portar och här är en kamera som man går in med. Sen går man in med instrument i de här portarna. Här ligger en port bredvid. Är det det som gör det? Det är många som leds. Tänk åt det hållet då, för det är små fina öppningar. Jämfört då med den här stora brutala öppningen då, om man håller upp det så där ser det kanske lite extra läskigt ut då. Det ser faktiskt inte ut som att det är det som är orsaken, utan när vi öppnar bukarna och börjar att lyfta och dra här i livmoderhornet, där ska föreställa en äggstock, för att kunna komma åt här, knyta av de där kärlen så att det inte blöder, då blir det världens stressrespons. Vi ska titta på det nu. Så här ser det ut när vi söver om och öppnar buken. Det här, det händer just ingenting då. Men på den minuten där, det här är blodtryck som vi mäter en gång per minut. Där börjar vi dra i livmoderhornet för att kunna ta bort äggstocken. Och då sticker hela systemet iväg. Medans med en titthålskirurgiteknik, minimal invasiv kirurgi, då händer det just ingenting. Det är nästan en jämn kurva. Enda gången de här två metoderna skiljes åt då, eller tydligt skiljes åt, enda gången vi fick någon signifikant skillnad, det var i den här fasen, just när man plockar bort äggstockarna. Och det tyder ju på att det är där skillnaden är. Det har ingenting att göra med såröppningen här, utan det är skillnad i vävnadshantering. Finns det fler bevis för det här resonemanget då? Jo, vi har mätt ett antal stressmarkörer för att titta på det här. Det här är ett exempel, det är vasopressin. Hunden sövs. Vi öppnar buken, det händer inte så mycket. Tar ett prov till just innan äggstocken, det har inte hänt så mycket. Vi har en liten paus här. Och direkt efter vi har tagit första äggstocken så är det väldigt mycket högre. Där gjorde vi en paus innan vi tog nästa äggstock, det är därför kurvan börjar gå ner. Men buköppning, händer just ingenting. Lyft och dra livmoderhornet, det händer massor. Här är en annan studie. Vi mätte andra hormoner, andra markörer. Det är samma sak. Det är kortisol. Söver hunden, öppna buken. Ta ett prov just före äggstocken. Det har inte hänt något. Och direkt efter vi har tagit, redan efter första äggstocken, så är det väldigt tydliga skillnader. Alltså, det här handlar om när man använder minimal invasiv kirurgi. Det har inte att göra med det här. Att en stor öppning där, att det är små öppningar här. Utan det är försiktigare vävnadshantering. Det är det som är mekanismen då. Det som vi kallar för roten till det onda. Det är just det med att ta bort äggstockarna. Det är där vi måste vara extra försiktiga. Så det här handlar då om att mäta fysiologiska parametrar som blodtryck. Och i blodprov mäta stressmarkörer. För att liksom ringa in vad är problemet egentligen under ett ingrepp. Och sen är ju ett nästa steg att försöka förfina teknikerna just vid det steget då. Vi kan se skillnader mellan olika delar av en operation. Och vi kan jämföra olika tekniker som jag pratar om nu. I undervisningen i kirurgi, då säger vi så här. Gör gärna en större öppning. Se till att du kan jobba bra med så försiktig och säker vävnadshantering som möjligt. Och det här, det kan vara lite svårt att acceptera då. Därför att det är förenat med viss status att lämna ut patienten till er med en liten öppning där och säga, titta vad duktig jag var som kunde fixa igen den här lilla öppningen.
Och så säger ni, åh vad tjusigt, ett sånt litet sår. Så vi har en bit att gå där. Att acceptera, att liksom tänka i andra banor där. Den här öppningen där, det spelar ingen roll. En lite längre öppning, den läker ihop precis lika fort som en lite kortare öppning. Större öppning, jobba säkert och bra. Jag har pratat mycket om våra mätningar under ett kirurgiskt ingrepp. Blodtryck och stressmarkörer då. Stämmer det som vi har sett i det här resonemanget då, med vad andra har sett när de har tittat senare, när hunden är vaken, postoperativt? Det finns ju många sådana studier också. Ja, det stämmer rätt bra med det. I en studie, där tittar man på ett antal hundar då, de fick lokalbedövning här runt såret. Lokalbedövar runt hela. Och en annan grupp, där sprutar man bara in lite koksaltvatten då. Ingen lokalbedövning. Ingen skillnad i postoperativ smärta. Det är inte det här såret som är problemet, är ju slutsatsen där. Och det finns en till studie när man jämförde att ta bort bara äggstockarna eller att ta bort äggstockar och livmoder. Då måste man gå lite längre bak. Och då blev det, utan att de kanske egentligen hade planerat det, då blev det en jämförelse av kort snitt när man bara tar äggstockarna eller ett längre snitt när man då tar bort äggstockar och livmoder. Ingen skillnad i postoperativ smärta. Och det stämmer ju väldigt bra med våra resultat och vårt resonemang, vår tolkning då. Så om vi tittar framåt då, det är ju som jag säger då, när vi tar bort äggstockarna där, det är det som är roten till det onda. Då har vi utvecklat en ny metod. Det är ett självlåsande band i princip, ett implantat som man då drar runt vävnaden där vid äggstockarna. Det här kan man dra åt med en hand. Det är en standardiserad knut, en standardiserad ligatur. Och då kan man jobba mer nere i buken och man behöver inte lyfta och dra lika mycket, är resonemanget då. Så den här är gjord av samma material som kirurgisk tråd. Så när man har dragit den här runt vävnaden och dragit åt ordentligt och sen klipper man av vävnaden, kolla att det inte blöder. Om det blöder, spänn den lite till. Sen klipper man av bandet och så sticker det ut där uppe då. Det är då en tanke att det ska vara enklare både för kirurgen men även enklare för patienten, att man inte ska lyfta och dra lika mycket i vävnaden då. Det här är nyss testad på 21 tikar. 24 stycken tikar var kontroller och det gick signifikant snabbare att ligera av vävnaden med den här tekniken och hela operationsförloppet gick också signifikant fortare. Jämfördes då med en enkel ligatur. Och vad tror ni då? Blev det någon skillnad i stressrespons? Det vet vi faktiskt ännu inte. Nej. När vi började utveckla den här, då har vi mätt data på ett fåtal hundar, men det är inte randomiserat på något sätt. Då. Men de hade lägre stressrespons då. Den här studien som jag pratar om nu, då är det faktiskt inte taget några stressprover på dem. Men det är en fortsättningsstudie. Steg ett här var att visa att det funkar. Sen är steg två då att jämföra stressresponsen här och den studien är startad. Så jag får berätta om det nästa år, om jag har en pris. Då. Så, det var några ord om kirurgisk stress och optimering av kirurgiska tekniker och smärtlindring. Och vill ni läsa mer om kirurgisk stress så googlar ni surgical stress. Så hittar ni en artikel på Wikipedia. Och det vet ni att på Wikipedia så kan vem som helst skriva. Men den här är faktagranskad för det är jag som har skrivit den. Ja. Så den är okej. Okay.